Det här är som sagt nördfeminism 0.1. Och jag ser flera här inne som jag vet. Snarare kanske är på 5.6. Men den här vänder sig inte främst till er. Utan den vänder sig till er som känner att jag hänger inte riktigt med. Det är väldigt mycket att snacka om det här. Och jag vill gärna inte säga någonting för att jag kommer bli frågasatt. För att jag inte kan tillräckligt. Och då tänkte jag gå igenom några ord i debatten och vad de betyder så man har en större chans att hänga med. Men vi börjar lite snabbt med, vem är jag? Jag är feminist. Och jag är liveare. Och jag är rollspelare. Jag är så mycket nörd att jag jobbar med live. Det räckte inte att hålla på fritiden. Så jag driver Liveverkstaden Väst ihop med min kollega Sara Podda. Och jobbar med live som kulturform och pedagogiskt verktyg. På heltid. Men jag tänker vi börjar från grunden. Feminism, vad är det? Det här är Nationalencyklopedins beskrivning. Jag ger er lite tid. Det är alltså inte konstigare än att man tycker att män och kvinnor ska ha lika värde och lika rättigheter. Det är inte svårare än så. Så jag tänker hoppa direkt vidare. Min definition av nörd, vilket också är relevant. För mig är det när man är mer intresserad av ett ämne än vad som är konventionellt accepterad. Det är okej att vara jätteinne på fotboll. Det tycker ingen är så konstigt. Men när du bara, jag kan allt om Star Trek. Då kommer folk bara, okej. Det är också, jag brukar säga att det är ganska tydligt bevis på det här. Det är när man står och pratar och bara, och sen typ smällde det. Och sen bara sprang vi in. Och så ser man hur den andra plötsligt samma märker. De bara, De har liksom slutat lyssna för länge sedan. Men själv är man bara, och sen kom det värsta explosionen. Man är liksom helt inne i det man håller på med. Och helt omedveten om att de här är totalt ointresserade av vad jag pratar om. Det är vad jag skulle kalla en nörd. Och nördfeminism handlar alltså om att vara feminist i nördkretsar. Ofta brukar man kalla sig nördfeminist när man har upptäckt feminism genom nördkretsar. Även om det inte behöver vara så. Men första, social konstruktion. Det används ofta, det hör man. Här får ni ett lite tråkigt exempel, för jag har tyvärr inte kommit på något bättre. Men det är helt enkelt motsatsen till biologi. Biologi, någonting som är medfött, en social konstruktion. Någonting som vi har lärt oss som inte är medfött. Till exempel trodde man ju under 1800-talet att kvinnor inte kunde läsa på universitetet. För att då hade de fysiskt blivit galna. Deras kroppar var inte byggda för detta. Det var alltså en social konstruktion. Det är biologiskt kan vi läsa på universitetet. Det är okej, vi kommer inte dö. Så det blir ett litet kort exempel. Men det här är någonting som slängs med ofta. Den andra. Det innebär alltså att vi utgår från det manliga som norm. Man har ofta hört geek. Och man har hört geek girl. Du hör aldrig någon säga geek boy. Det är inte ett uttryck som finns. För att man utgår från att geek är en man. Och det är normen. Men geek girl, det är alltså någonting annat från det vi utgår från. Och det här kan få allvarliga konsekvenser även utanför nördkretsar. Till exempel har man upptäckt nu att det är konstigt att mediciner har funkat så konstigt på kvinnor. Det kan ju göra med att man bara har testat dem på män. För man utgår från att det är exakt samma. Och att den andra som man placerar utanför glömmer man bort. Så att man behöver tänka på sådana saker. Nu kommer vi till det svåra ordet som vi var inne på här innan. Privilegierad. Jag tänker nu dra en liknelse som jag läst på en blogg ni kan få efteråt. Jag har inte i huvudet vilken blogg det är, men jag har det nedskrivet. Ett exempel som jag tycker är ruskigt bra. Och eftersom vi är nördar så vill jag så här. Tänk er ett MMORPG, alltså ett online-rollspel.
Det första du gör är att du startar spelet och så ska du välja din setting. Vill du ha easy, vill du ha medium eller vill du ha hard? Och du är så här, easy. Yes. Du väljer easy. Det kommer innebära att när du spelar spelet sen så kommer du få level ups snabbare än någon som spelade på hard. Det kommer innebära att vissa delar av kartan får du tillgång till gratis, vilket inte de andra får. Du kommer även lättare kunna få hjälp om du behöver det. Sen är det dags att börja bygga karaktären. Din kompis spelar på hard, du spelar på easy. Ni sätter er. Det får upp ert character sheet. Och ni har ett visst antal XP att sätta ut. Eller ERF som ska ut. Och då kan det vara så att ni spelar på easy eller hard. Ni kan få lika många. Det kan vara så att din kompis som spelar på hard får dubbelt så många grundpoäng som du har. Som ni sen ska sätta ut klokt. Det kan vara så att man bara, jag sätter allt på wealth för jag har en cool bil. Å andra sidan har jag inte så mycket någonting annat. Men din kompis som spelar på hard kanske säger, jag sätter allt på karisma. Det tror jag, det är en smart ingång. Det kan ju medföra att din kompis som spelar på hard kommer komma längre i spelet. Men de kommer fortfarande ha ett svårare spel än vad du har. Det har inte ändrat sig. För att de spelar fortfarande på hard. Det är fortfarande svårare för dem att få en level up än vad det är för dig. Och det är precis det här privilegierad handlar om. Man kan säga att easy är helt enkelt vit heterosexuell man. Det betyder inte att det inte kommer kunna finnas andra som har haft det lättare än dig i livet. Du kommer fortfarande kunna ha haft det väldigt mycket tuffare än vad andra haft det. Men du spelar fortfarande spelet på easy. Du får dock inte välja din inställning. Och det går ju någonstans ut på att klara det här spelet. Och eftersom du inte får välja så är det klart att du vill ju spela på easy. Det är ju mycket bättre för det går ändå ut på att liksom klara spelet. Det är ju det vi håller på med. Och det är då det blir lite jobbigt. För att särskilt i just nördkretsar kan man ofta stöta på att oavsett kön så är det ofta så att nördar är de som inte var mest populära i skolan. De som kanske inte anser sig vara särskilt privilegierade. Som tycker att du, jag fick starta med jävligt lite XP. Det är någonting som många av oss har gemensamt. Men du spelar fortfarande på easy. Och det gör inte jag. Det kommer fortfarande vara svårare för mig i många fall. Och precis som de var inne på här i förra föreläsningen så är det så med privilegium att det som gör det så svårt det är att det är väldigt svårt att se själv. För att det handlar inte om att du får en massa fördelar egentligen. Det handlar om att du inte får en massa nackdelar. Vilket inte riktigt är samma sak. Vi kan, som ni var inne på här, säga att du får plötsligt en fråga om din hudfärg. Vilket jag inte får. Jag kommer inte märka det här. För jag får ju inte ens frågan. Så jag ser inte vad problemet är. För att den dyker inte upp för mig. Och det är vad privilegierad handlar om. Och så är det många som säger det. Ja, men jag har ju inte valt att spela på easy. Det är inte mitt fel. Och det är det inte. Men nu, Spindelmannen. With great power comes great responsibility. Det kommer kunna vara så att vi tycker att du är Spindelmannen och jag sitter i skiten. Och du säger, det är inte mitt jobb att hjälpa dig. Och det är det inte. Men jag kommer antagligen tycka att du är lite av en rövhatt om du inte hjälper till. Liksom. Men jag är ledsen, så är det. Jag kommer bli besviken. Men du har helt rätt, han måste inte göra någonting. Han kan lika gärna sitta hemma och bara så här, skjuta coola grejer i ett hörn. Liksom. Och skjuta nät. Det är okej, han kan bygga konst. Eller så kan han faktiskt hjälpa till. Det är hans val. Och det är lite så det känns ibland när man blir ifrågasatt.
Nu vill jag att vi tittar på live. För det finns ju tillfällen när det här kommer upp. Historiskt korrekt är ett sånt. Kvinnor får inte spela riddare för det här är historiskt korrekt och kvinnor var inte riddare. Okej, vill man ha det helt historiskt korrekt så kanske det faktiskt inte är fel. Det kan vara så att på det här livet så finns det en poäng att det är så. Men om vi då börjar titta på hur ser det ut historiskt. Vi har ju ändå gått mer och mer mot att det blir jämställt. Det blir mindre och mindre skillnader. Så om vi sen då ska spela ett PA live, vi snackar framtiden. Då borde det ju vara helt jämställt. Eller kanske till och med om man vill så här, testa lite, slå över åt andra hållet. Hur brukar det se ut på PA live? Inte så i alla fall. Vi hade ett jättebra exempel här från Skymningsland. Nu har jag inte de exakta siffrorna. Men när man gick igenom karaktärerna, där folk hade fått skriva sina karaktärer själva och sina bakgrunder, så var det så att det är ungefär 125 deltagare på Skymningsland. Jag tror inte det här var alla karaktärer det gällde, men majoriteten är ändå så här. Stor del är genomlästa. Av alla kvinnor så var det så att varenda en som hade skrivit sin karaktär hade på något sätt tagit ställning till sexuellt våld. Att bli våldtagen. Att bli utnyttjad. Det hade inte behövt vara jag har blivit utsatt eller min karaktär har blivit utsatt. Det kan vara jag har klarat mig. Men man har funderat på det. För att det behövs i den här världen. Av de manliga karaktärerna. Två. Hade ens reflekterat över. Kan det här ha hänt mig? För jag är privilegierad. Jag behöver inte tänka på det här. Det är inte ett problem för mig. Men det är ju inte så. Att det på något sätt sitter några onda män som bara nu ska jag se till att det här systemet ska upprätthållas för jag tycker det är så himla bra. Det funkar inte riktigt så. Det här är ett system som är svårt att se. Och det är inte så att det bara är män som upprätthåller det här systemet. Vi hjälps ju åt allihop, även kvinnor. Och nu kommer vi in på något som kallas för internalisering. Man har alltså tagit in det som händer. Om ni tänker på tänk på ett grundläggande fantasy live. Och så ser ni en tjej som bara jag ska åka på mitt första fantasy live. Och jag är jättenervös. Men det ska bli skitkul också. Vilken roll kommer hon spela, tror du? Oftast, inte alltid, självklart finns det undantag. Det finns ganska många undantag. Men ofta så väljer en tjej att spela någon form av piga. Eller tjänare. Jag kan hjälpa till med disken. Så behöver jag inte ta så mycket plats. Jag kan stå här bak. Och så kan jag vara trevlig och hjälpa folk. Eller så är det så här. Jag ska vara lite modig. Jag ska nog kurtisan. Sköka. Hora. Jag ska spela hora. Det är vad jag ska göra. Vi hjälper till att upprätthålla de här bilderna. Och nu kommer vi in på horan Madonnan. Det kommer ni också höra i de här kretsarna. Det handlar om stereotyper. Om man tittar på manliga förebilder så finns det ganska många olika typer. Tittar man på kvinnliga så är de oftast antingen en hora. Vi har Ursula som förvandlar sig till samma tjej för att förföra hennes man och vara lite sexigare än vad hon är. Det ska vara lite slisig och oftast är de även onda. De ska vara både och. Eller så är de Madonna. De är som Ariel. Hon är snäll. Hon kan inte ens prata. Hon är tyst och tar ingen plats. Men hon vill så gärna ha prinsen. Och på slutet får prinsen självklart den fina lilla Madonnan. Som naturligtvis inte har haft sex med någon. För det hade ju inte varit lämpligt. Det är antingen eller. Och det här ser man i alla typer av genrer. Det syns väldigt typ på skådisar. Vad kastas de som? Vad får de spela? Får de spela hora? Eller får de spela Madonna? Vill vi spela tjänare? Eller vill vi spela hora? Jag vet lajvare som när de började lajva.
på sitt första live. Med ett gäng killar. Fick de frågade, får jag vara med? Ja visst. Du kan antingen spela... nu ska jag se så vi säger rätt. Nunna, eller så kan du spela hora. Hon struntade i det och valde att spela hippie istället. Men det är tyvärr stereotyper du ser väldigt ofta. Och för män finns det mycket fler stereotyper. Jag vet kvinnor som så här försöker tänka ut en mansroll. För att det finns inga förebilder som de kan relatera till. Så att de tänker ut en mansroll istället och sen tänker om den ska jag spela. För att överhuvudtaget ha någonting att gå på. Jag brukar säga att det finns tre steg i det här. När man börjar lajva så hamnar man ofta som kvinna i horan, madonnan, träsket. Därefter, det har gått ett tag, man börjar känna sig lite trygg och bara jag ska också ha svärd. Nu jävlar. Nu kör vi. Jag kan vara hård. Så jag spelar en superhjälte med bröst. Det vill säga, jag spelar exakt som en kille. Jag tar bort allt som jag associerar med feminint. Jag spelar den manligaste mannen någonsin. Jag råkar ha bröst, men jag är den manligaste mannen någonsin. Sen går det ett tag till och man börjar känna sig lite tryggare och inser att jag kan faktiskt göra en karaktär som har flera lager. Som är mångfacetterad och har flera dimensioner. Och det jag verkligen vill understryka här är att jag inte på något sätt säger att det är dåligt att gå den här vägen. Och för att verkligen visa på det här så ska jag visa min egen väg som lajvar. Och det här är lite skämsjobbigt för mig. Jag började vampyrlajva för över 10 år sedan. Och fick då frågan, vad vill du spela? Jag vågar inte spela vampyr, det är en massa ansvar. Jag kan spela ghoul, alltså tjänare. Det känns lite bättre. Tjänare. Men det räckte inte att vara tjänare, utan naturligtvis ska jag vara en rejvarhora. Fel håll. Här har ni Candy! Ja, yeah. För att jag tyckte att jag kan ju vara både tjänare och hora på en gång. Ja! Yeah. Och gick i en extremt kort kjol och blev uthyrd som hora på mitt andra live. Det är nog ett av mina jobbigaste live-upplevelser någonsin. Jag hade ingen aning om vad jag skulle göra. Det var jätte... Usch. Ja. Sen gick jag vidare. Jag blev en superman fast med bröst och kort kjol. Jag blev en asamit-vampyr. Det här är en karaktär jag spelar än idag. Av och till. Så att det är inte så att jag har slutat med det här. Det här händer regelbundet fortfarande. Och hon finns kvar. Jag tycker hon är ganska skön fortfarande. Jag kan gilla henne. Men hon är ganska platt. Det finns inte så mycket mer. Det finns inte så mycket realistiskt i henne som jag kan förhålla mig till. Förra året så spelade jag Bratland. Som var en konstnär som inte själv ansåg att hon var konstnär. Som var feminist som inte ansåg att hon var feminist. Som var flörtig och utåtagerande, men egentligen självdestruktiv. Det hade lite fler lager än vad rejvarhoran hade. Candy var namnet, det är ju liksom fantastiskt. Och det här är ju en resa som många gör. Och här kan det vara lite svårt att glömma att det är inte fel. Man kan behöva göra den här resan. Jag behövde det. Men vi kan också försöka hjälpas åt att kanske hjälpa nybörjare att se att de kan göra mer. Det finns fler valmöjligheter. Det finns inte bara horan eller madonnan. Det finns andra saker man kan spela också. Men eftersom det inte finns så mycket förebilder i populärkulturen så är inte det så självklart. Och där kan vi föregå med gott exempel. The Token One. Det dyker också upp. Det innebär att man har en person som får representera alla. Pirates of the Caribbean är ett fantastiskt exempel på detta. Men vi har ju faktiskt en tjej. Vi har ju Keira Knightley. Hon är inte bara en klassisk brud. Hon är ju tuff också.
Hon slåss ju med. Från första filmen, hur många andra kvinnliga karaktärer kommer ni ihåg som hade någon typ av framstående roll? Och det finns folk som kommer ihåg, ja. Häxan-gudinnan. Är hon med i första? Andra filmen. Första filmen. Finns inte. Första filmen, bara Kira. Ja, men vi har ju en kvinna. Vi ska väl inte behöva ha fler än en kvinna i en film. Hon har ju en framstående roll. Det finns ju ingenting att klaga på. Det är lite som vi var inne på förra föreläsningen här. Jag känner faktiskt någon som tycker det här. Så då är jag helt okej. Jag har ingen blame längre. Jag har ingen skuld. Och det här är också jättevanligt. Väldigt vanligt i rollspelskretsar. Man har en tjej i sin rollspelsgrupp. Och som tjej kan man oftast ha fått slåss en del för att känna sig trygg i den här positionen, i den här gruppen. Man kommer dit och till slut känner man att nu känner jag mig trygg. Nu känner jag att jag blir behandlad på lika villkor. Och då kommer det plötsligt in en ny tjej. Som man måste förhålla sig till. Och det smarta här hade ju varit att säga, gud vad kul, det kommer en till tjej, vi blir fler. Men det gör man oftast inte, jag har inte heller gjort det. Utan man tänker antingen, jag har min plats i den här gruppen, försöker du komma och ta den ifrån mig? Jag har blivit trygg här nu, jag har någon typ av position i den här gruppen. Så man ser till att är ganska otrevlig mot henne så hon försvinner. Istället för att bjuda in henne. För att plötsligt sitter man själv och är lite privilegierad. För man har en position i gruppen. Man har makt att kunna göra det här mot henne. Eller om hon kommer och påpekar att du, killarna i din grupp som du umgås med. Du inser att de var ganska risiga just nu. Och istället för att tänka efter. Du kanske har rätt. Och ta upp det med dem. Jag som de faktiskt litar på istället för den nya tjejen. Så väljer jag att gå i försvar. Och säga att, men de är skitskyss. Jag känner de här killarna. De är faktiskt inte såna. Och de behöver inte vara dåliga människor för det. Men hon kanske har en poäng. Och vi hjälper ju inte till genom att hålla platsen som the token one. Det blir inte bättre av att vi gör det. Stereotyphotet. Det är inte ett ord som man kanske hör så ofta uttalat, men själva fenomenet pratas det mycket om. Vi var inne på det här med att det inte finns så mycket bra stereotypa förebilder. Det finns bara två stereotypa förebilder för kvinnor. Det finns inte så många olika man kan spela. Men det finns också den där, om jag sitter i min grupp och tycker, nu har jag har blivit lite äldre, jag har blivit lite vuxen. Nu kommer in en sån där ung tjej med jävligt mycket urringning och fnissar åt allting. Jag tänker inte vara som hon. För hon är en sån stereotyp. Så jag måste överkompensera. Och bli jäkligt mycket mer korrekt och knäppa en till knapp i skjortan. För att visa att jag är inte en sån. Man har med sig det här hotet om att bli en stereotyp. Den här bilden som andra har av hur man skulle vara. Så man överkompenserar så otroligt mycket. För att inte vara en stereotyp. Ett av de värsta exempel jag har hört på det här är en bekant till mig som håller på med reenactment. Hon har varit med ganska länge i en grupp, ensam tjej, men hade hittat sin position, kände sig trygg. De åkte ut på en större gruppövning tillsammans med andra. Där det bara var killar. Alla killarna kommer fram till killarna i hennes grupp, inte till henne, utan till killarna i gruppen och bara, alltså funkar det verkligen att ha en tjej i gruppen? Är inte det lite så konstigt? Klarar hon det här? Och de säger ju det här till henne att bara, gud, här kommer de ifrågasätta dig. Du är jättekompetent. Och hon bara, herregud, jag måste ju bevisa att jag är inte en sån där svag tjej. Jag är inte en sån där fnissig fjolla. Jag är den hårda, tuffa tjejen som är mer som en kille. Så nu ska jag ta i 3 gånger så mycket som alla killar för att visa att jag hör hemma här. För att visa att jag är inte den där andra, oavsett vilken stereotyp det är. Hon är med på övningen och klarar övningen. Och efteråt kommer ledaren för övningen fram och säger, alltså du är mycket tuffare än vad jag trodde. Sjukt bra jobbat. Alltså jag gjorde den här övningen 3 gånger så tuff som jag brukar göra. Och du klarar den ändå. Hur tänker han här? Han är osäker på om hon ska klara det. Så han gör det svårare
för att liksom se till att hon ska misslyckas, så han kan säga att alla tjejer är dåliga på det här. Hon får plötsligt representera alla tjejer som finns själv. Och nu lyckades hon, men fortfarande pressen. Jag vill inte stå här och vara alla tjejer. För att alla tjejer är inte likadana. Så att det blir liksom, det blir dåligt på tre plan. Hon behöver både bevisa att hon inte är en stereotyp. Hon behöver visa att hon inte är alla kvinnor. Och hon behöver dessutom lyckas. För att annars har hon ju dessutom misslyckats. Och då hade han ju rätt. För att han har rätt att gå in och bestämma det. Och det är någonting vi stöter på och brottas med varje dag. Som sagt, som i föreläsningen hörde vi också om det här. Jag är inte magdansösen. Jag är inte den stereotypa bilden du har. Och det här är någonting som både tjejer och killar undergräver. Och ser till att det verkligen, eller inte undergräver, motsatsen. Se till att det blir så här. Jag kom på mig själv i höstas. Jag tycker att jag borde ha koll på det här nu. Senast i höstas var jag på ett live. Skulle åka därifrån med en killkompis som jag hade liveat ganska mycket med. Men inte fått tid att göra de där coola scenerna som vi hade planerat. Så vi kände att vi behövde prata lite efteråt om vad som hände. Och så tänker jag gå fram till honom och ska åka med honom med bilen tillbaks från liveområdet till huvudkvarteret där vi skulle vara. Och det kommer fram fyra unga tjejer som alla vill åka i bilen med honom. Och jag säger, oh, kan inte jag få åka en bil med dig? Och jag kommer på mig själv med att jag tänker, åh gud, nu vill inte jag vara, jag vill inte åka med honom. För jag vill inte vara en sån där. Jag vill inte vara en fnissig tjej som springer och svansar efter. Och sen stannar jag upp och bara, wow, tänkte jag just det där? Det där var inte okej. Det är väl skitbra att få vara det. Tänk vad de är glada just nu. Tänk om jag kunde få känna så. Det är väl en jättebra sak. Varför skulle det vara någonting dåligt? Och varför står jag här och ser ner på dem? Jag menar, hur ofta har inte jag gjort det? Alla människor har väl gjort det liksom. Man träffar någon som man bara, wow, du gav mig en fantastisk live-upplevelse. Och så plötsligt är man så här, jag måste få vara med dig. Oavsett kön liksom. Och ändå står jag där och tänker de här sakerna. Så att vi får liksom hjälpas åt att hålla efter det här lite. För det är inte någonting man kan lösa på en dag. Nu har vi gått igenom lite grunder. Förhoppningsvis tillräckligt för att man ska kunna läsa debatter om det här och hänga med lite mer. Förstå vad det handlar om. Och jag tänkte ta lite frågor. Och på den här föreläsningen finns det faktiskt inga dumma frågor. Här kan man få vara precis hur dum man vill och man kan få säga att jag har helt fel. Och be mig förklara vad jag menar. Sen kommer jag inte hålla med er för jag tycker inte att jag har helt fel. Och det är ganska belagt det här. Det är inte bara jag som har hittat på de här sakerna. Men ställ gärna frågor om det finns. Hej. Du pratar ju om det här med att det kan vara bra om det finns fler stereotyper för tjejer att välja bland. Men du nämnde inte några fler. Har du några på lager eller kan resten av publiken kanske komma med några också? Ja, jag kan börja med att ge ett lite kort svar. Det finns jättebra exempel. Någonting som jag vet att många tar upp när man pratar om det här. Då tar folk upp Ripley och de tar upp Starbucks. Det är bra kvinnliga karaktärer. Sen när man tittar närmare så visar det sig att båda de här var skrivna som män. Med andra ord så kanske man ska sluta skriva kvinnliga karaktärer, skriva manliga karaktärer och sen bara byter man kön på vissa, för då blir det personer. Istället. För att jag är tydligen inte person, jag är kvinna och det är inte samma sak. Och det är väldigt bra exempel. Det finns fler. White Wolf var en av de första som började tänka på det här i sina böcker. I sina rollspelsböcker, alla Vampire The Masquerade-böckerna. De började sätta in så att hälften av bilderna är på tjejer och hälften är på killarna. Och nu har det ju ändrat sig lite, men i början var det ofta så att tjejer spelade gärna Vampire. Det var man nog inte så medveten om själv. Man tänker ju inte så här, åh, här finns en massa tjejer på bild. Då vill jag spela det här.
Det är inte så enkelt. Men jag ser någonting som jag kan relatera till. Och plötsligt känns det som att det här är för mig. Jag är välkommen. Och det är ett väldigt bra sätt att tänka på. Och också inte bara att man har hälften tjejer eller hälften killar. Men också i vilken position befinner sig de här rollerna. Så att det inte är så att alla högstatusroller är killar. Och det gäller ju även på live. Det kan innebära att man måste kasta vissa kvinnliga roller. Att man inte alltid får välja. Jag vet... Jag kan nog inte komma på en enda tjej faktiskt. Som jag känner så live. Som är så här... Min grej är att spela högstatusroller. Och jag spelar bara det. Jag tror faktiskt inte jag känner någon. Jag kan nog snabbt räkna upp 5 killar. Det tänker jag inte göra. Men jag vet antal killar som bara... Jag spelar bara högstatusroll. Go! Okej, okay, jag känner en! Det är också en sån sak. Att man peppar och hjälper tjejer till att ta högstatusroller. Och när de väl har sin högstatusroll. Att man inte ifrågasätter deras kompetens. Väldigt vanligt med tjejer som ska spela någon typ av högstatusroll inom någon form av militär kontext. Tar inte många sekunder så kommer ett mejl. Du alltså, jag har ju då gjort lumpen. Jag kan ganska mycket om det här. Hur mycket kan du egentligen? Jag tänker bara så att det inte blir så konstigt om du gör någonting fel. Jag kommer inte känna att jag tar nog inte den här rollen, jag står över. Det känns inget bra, för du inleder mig att ifrågasätta vad jag kan. Och det kan mycket väl vara så att jag kanske inte kan så mycket om det här. Men det är live vi håller på med. Det är okej. Okay. Man måste inte kunna allting. Vi hjälps åt att spela upp personen istället. För att göra den häftig istället för att ifrågasätta. Så det är också en väldigt bra sak man kan göra. Att se till att faktiskt spela upp kvinnliga högstatuskaraktärer. Och inte ifrågasätta. Och kanske, beroende på vad det är för live, undvika att ta det till en fysisk situation. För många kvinnor är väldigt obekväma med det. Inte alla. Just inom, jag vet inte, inom livevärlden så verkar överlag kampsport vara ganska populärt oavsett kön. Men man kan inte utgå från det. Och som tjej lever man oftast med att man fysiskt är underlägsen. Och man reflekterar över det här. Som sagt, som vi var inne på Skymningsland. Jag reflekterar hela tiden över att jag kan bli våldtagen. Över det sexuella hotet som ligger. Vilket jag inte gör som man. Och det väger också in. Förlåt, nu börjar jag så här. Nu försvann jag upp i allting. Fick du svar på din fråga? Vill du ha fler svar? Vill du ha mer exempel? På ja! Precis, det var tanken. Fler exempel på bra kvinnliga karaktärer. Alltså jag måste säga att jag tycker att i film har jag svårt att på rak arm rada upp någon. Men jag tycker böcker generellt sett faktiskt är bättre. Om du tittar till exempel på Terry Pratchetts böcker tycker jag det finns en del intressanta kvinnliga karaktärer. Även Elizabeth Moon som visserligen ibland hamnar lite i Madonna-komplexer kan jag tycka. Men har också en hel del intressanta karaktärer. Och det är väl bara så här, vad jag på rak arm här på föreläsningen kan komma på. Men böcker är väl lite mitt tips så. För filmer är ofta Hollywoodplatta, tyvärr. Ja. Jag valde att arrangera ett Jane Austen live. För att Jane Austen har ju nästan bara kvinnliga karaktärer. Och där har männen en biroll. De är personer man kanske pratar om och har åsikter om, men de är ganska platta personer som mest är danspartners och kanske sådana man ska försöka gifta sig med, men det är ju kvinnorna som spelar roll och som tar plats. Så det tyckte jag var väldigt roligt och väldigt bra att testa, som jag kan rekommendera för fler. Star Trek's Captain Janeway. Om frågan är mer, vad vill vi ha mer för kvinnliga stereotyper? Alltså vad för sorts karaktärer? Inte bara exempel på karaktärer, så skulle jag vilja säga lite fler karaktärer. Inte kvinnliga karaktärer. Så tror jag att vi redan är en bra bit på väg där.
tycker om att det är viktigt när man pratar om kvinnliga stereotyper att man inte sätter ett manligt villkor på varför kvinnan är viktig. Alltså ofta blir det, den här kvinnan är en viktig kvinna i historien för hon håller i ett falliskt föremål. Hon håller i ett svärd eller magikerstav. Hon är jättebra på saker män gör och därför är hon en bra kvinna. Därför är hon en hjälte. Jag tycker att Buffy och flera av de kvinnliga karaktärerna där är ett klassiskt exempel. Mycket därför att Buffy inte bara löser problem med de klassiskt manliga våldslösningarna utan mycket genom att hålla bra sociala strukturer och andra saker som traditionellt har värderats högt för kvinnor. Nu tänker jag flika in här. Då kan jag säga en annan sak som precis har varit på tapeten bara här igår, i förrgår. Trollkaren från Osböckerna har bara, i princip bara kvinnliga huvudkaraktärer. Det finns en manlig huvudkaraktär, två, en som har mindre roll, men en som har en väldigt stor roll. Som i slutet visar sig vara en kvinna som var förtrollad till man. Och nu har Disney valt att göra en fortsättning på den gamla Oz-serien del 2. I boken så är det en kvinnlig huvudkaraktär som tar väldigt mycket plats. Och det är de farliga häxorna som är kvinnor som tar väldigt mycket plats. I Disneys version så är det tydligen. Jag har inte sett den själv så jag ska inte så. Men jag, det som pratas om är att man har valt att göra trollkaren till huvudperson istället. Och att häxorna har klantat till sina riken. För att de har inte riktigt... Ja, men de är ju tjejer. De kan ju inte hålla koll på det här med att styra ett rike. Det går ju faktiskt inte. För man har valt att göra en lite annorlunda tappning på det. Men frågan är hur annorlunda blev den? Egentligen. Andra frågor, säger jag då. För nu blev det tyst. Där nere har vi en. Kajsa? Excuse me, I'll do this in English. Also, if you mentioned this before, I'm very sorry, my Swedish is so bad. But you're asking for great female characters. And if anyone's seen The West Wing, there is this great female politician called CJ, who is like head of everything. And she, the character there, she's a deep character with actual interesting character traits. She's PR correspondent for the White House. And she's very tall. So she's not very feminine, but she's playing an interesting feminine character. So she's actually a very good role model because she's not falling into any of these outer spaces that you're either very feminine or very masculine or in complete power or no power. She's actually a very interesting middle character female that you should see if you haven't seen her. Ja. Inga mer frågor? Då hoppas jag på att det är för att jag har lyckats få fram lite information. Det här är för att kunna hjälpa er att börja hänga med i debatten själva och läsa om de här sakerna och förstå hur det hänger ihop. Och kunna se vad ni kan göra själva. Som vi hade i förra föreläsningen var vi inne på, vad kan vi göra för att vara en bra medmänniska och hjälpa till? Det här är lite för basic. Men det är ett bra steg på vägen för att kunna sätta sig in i debatten. Dök det upp en fråga? Woho! Jag tänkte mest höra om du hade några så här, bloggtips, bra artiklar eller så här, måste-läsning kan vi kalla det. Oj, ja absolut. Kortfattat. Nu blev jag bara så här. Ja, roleplaying is so gay. Det är ett bra tips. Vi har också, vad är det? Så heter den, Gaming as Women. Geek Women Unite. Är det en blogg? Nej, det kanske är bara en, det är bara en Facebookgrupp för kvinnor, så den var inte med. Vad har vi mer? Gud, jag var inte beredd på den. jag kan återkomma med det och kan vi lägga upp det till YouTube-klippet också? Länke. Frizon håller på att starta en blogg också. Det är ju så här gaming guild, typ e-sport och sånt. Tjejer.
Men jag kan också ta fram en liten lista på saker som är läsvärda. Och när det här kommer upp på YouTube så lägger vi den bredvid. Så kan man gå in så här. Kolla in det här. Det här är bra grejer. Det fixar vi. För att kunna börja ta sig vidare i debatten. Men då tackar jag för mig.